så tar vi nog och bygger våra tema, tror jag nästan lite. Vi bygger temat. Ser vi hur det går. Egentligen, vi bara ställer oss i mer redovisa. Mer redovisa. Makefilen här är förberedd för att vi ska kunna bygga vårt tema som ligger i underkatalogen Theme. Och då tar vi väl och gör det. Make Theme. Innan vi klickar på knappen dock. Innan. Så kan vi bara gå in här och kika lite vad som nu kommer hända då. För i våran style-väljare som är en del av våran redovisarsida, som där style-sheeten ligger i HTDocs CSS-mappen, så ligger de ju här. Så när våra teman byggs så kommer de att lägga sig där tillsammans med dem, jämte dem. Och skriva över dem om vi namnger dem på samma sätt. Men det gör vi inte, det där, för vi har en version 2 av KOMOM 01. Så där ska vi få dem. Så kan vi också gå in och titta här. Här var den style-sheeten då. Bara en liten snabb koll här. Jag stänger ner lite här. Så när jag bygger källkoden här. Som kommer kompilera den less-filen nu då. Som ligger här. Så när jag kompilerar den. Så kommer den att genereras ner här i HTDocs-katalogen. Så den kommer lägga sig som en variant där. Det fanns redan med en från början, så att den kommer skriva över dem som ligger där. Bra. Så mycket är vi nere i temakatalogen. Men det kommer också kopiera de sakerna som ligger där i. Kommer att kopieras upp till redovisa HTDocs CSS-katalogen här. Så de kommer lägga sig där också. Så vi får se om... Vi får se vad som händer när vi bygger det hela. Så vi bygger temat och så håller vi våra tummar att allting fungerar. Make-filen gör jobbet åt oss. Och en vacker dag så ska vi själva kunna bygga den här typen av make-filer eller byggsystem. Men det är inte idag. Det är inte detta året. Så vi får vänta lite med det där. Då kikar vi vad vi fick för någonting. Allting gick bra, annars hade det kommit fram något felmeddelande. Så... Vi kikar i HTDocs CSS-katalogen, så ligger nu 1, 2, 3 plus de här V2. Jajamensan, det verkar som de har lagt där. Så troligen, så om jag nu laddar om den här style-sheeten, så borde det komma en V2 där med. Så nu kan jag använda den, jag ska snart göra det. Ja, kan bara se mer vad som genererades då. Vi var i temamappen. De är omgenererade, så att där ligger de och där ligger den där. Ja, vi kan väl gå in helt enkelt och aktivera den nya style-sheeten. Bang! Och eventuellt, möjligen, så ser den ut precis som din egen style-sheet gjorde ifrån KOMOM 01. Vi kan gå in och så kan vi bara göra någon liten ändring i den. Jag kan göra en ändring här kanske, bara för skojs skull. Nej, det gör jag inte. Jag skulle kunna göra ändringen där, naturligtvis. Men kanske, ska jag gå in och göra den där kanske? Okej, då får jag gå in i modulen och gå in i temat, modulkatalogen, min normalfil. Där hade jag någon background color. Ja, där hade jag någon background color på wrap all. Så... En fördel med less, nu kan man göra sådana enradskommentarer också. Inte bara de här slash stjärnakommentarerna, även enradskommentarer. Så vi gör beige, vad ska vi ha? Jag vet inte. Vi tar någon ljusfärg, så vi sätter bara CCC, det blir jättemörkt. Men ändå då. Så, nu ska vi se. Nu går jag tillbaka. Nu behöver jag kompilera min style sheet. Bang. Style-sheeten är redan aktiv där, så jag kan bara ladda om den sidan och jag får grå. Så bra jobbat, Mikael. Nu har jag en koppling mellan det hela. Och det där tror jag att vi nöjer oss med, för det var bara syftet var att vi skulle kunna kompilera vår style-sheet och den skulle komma ända upp i style-väljaren och vi visste vilken filer vi har möjlighet att ändra i. Tror vi nöjer oss där. Små steg framåt så blir det bra. Syns snart.